Hejsan och välkomna. Anis heter jag. Jag är en ögonästeläkare på Skånes universitets sjukhus. Jag är jätteglad att jag har blivit inbjuden till den här lilla föreläsningen. Trots att det är digitalt och trots att det är pre-recorded. Men jag vill ändå tacka Nasila Masimri för denna opportunitet. Samt att jag tycker det är väldigt bra som en initiativ för båda ögonläkare och ni som vår kollegor på primärvården att vi kan gå igenom de här vanliga fallen samt att vi kan diskutera lite grann hur vi tolkar som ögonläkare beroende på hur symptomerna ser ut, situationerna, hur vi tänker egentligen på vad är det liksom mest lämplig behandling eller den troligtvis mest common typ av sjukdom som kan vara bakomliggande. Without further ado, vi börjar. Så här har vi ett fall som ni ser på skärmen av en pojke som är 12 år gammal. Sökte till er på grund av röda ögon och det är bilateralt för en vecka tillbaka. Det är kladdigt på morgonen, det är skav, men det är ingen värk. Pojken har varit förkyld. Låt oss säga att pojken har varit förkyld i en vecka. Eller för 2 veckor sedan. Vad är det som ni tänker på direkt? Hur ser det ut? Det är väldigt typiskt att när bägge ögonen är röda, vi börjar direkt att tänka på 2 saker. En viral orsak eller allergier. Och då börjar vi att skaka lite på huvudet. Vad är det för något? Vi tittar på kalendern. Okej, om det är april månad, ja, det kan vara allergi. Men de har varit förkyld också. Vissa brukar säga, okej, man måste vertera ögonlöket för att titta och se hur konjunktiven ser ut. Finns det papillära eller follikulära förändringar. I vår erfarenhet, vi tycker att det är egentligen svårt att skilja de två. Samt att man ska inte bara basera diagnosen bara beroende på om man ser follikulära eller papillär. Visst kan det förstärka vårt tänk, men det är ingen definitiv indikation att just det är en virus eller nej, det är en allergi. Utan att det med att det är kladdigt på morgonen, det skaver, det finns ingen värk. Ibland kan det klia. Vid en virus börjar vi tänka framförallt på att det är viral. Allergi brukar det inte skava, och det brukar inte vara kladdigt heller. Det brukar rinna från ögonen och det brukar klia jättemycket. Samt hade ingenting med förkylning att göra. Så i sådana fall brukar vi behandla med smörjande droppar, ibland beroende på hur kraftigt det ser ut, särskilt med tanke på kladdighet. Så vi måste alltid tänka på att det kan finnas en möjlighet att en superinfektion kan uppstå efter man har varit infekterad av en virus. Då för att, så att vi slipper en konkomitant bakteriell infektion, då kan vi lägga lite klorfenicol-droppar 3-4 gånger per dag i en vecka bara som en skydd. Om det är väldigt liksom elak ser det ut, då kan vi remittera patienten till ögonmottagningen. Annars rådgivning om bra hygien, tvätta händerna, använda inte samma handduk eller kudde hemma som någon annan. Och om det är ett barn, ingen skola. Om de är väldigt smittsamt. Eftersom man måste tänka på det att barnen kan smitta föräldrarna, barnen kan smitta andra barn som kan smitta deras föräldrar, deras vänner, familjer och så vidare. Fall nummer 2. Man som är 70 år gammal. Kom till er på grund av plötslig rödnad i det vänstra ögat. Vi ser här att det sitter ganska sektoriellt, ganska väl avgränsat. De har ingen smärta, ingen synnedsättning. Ja, de flesta välkomna direkt att se den som kan inte vara blödning. Det är inte farligt. Och det stämmer, de flesta fall är det inte farligt. Och det är egentligen ingen åtgärd förutom ibland lite smörjande droppar eftersom en del kan uppleva lite obehagskänsla. Man måste alltid tänka också på andra orsaker av det. Varför har det kommit? Är det något som har kommit successivt? Är det en kort period? Är det recidiverande? Flera saker kan leda till en subkontinentalblödning. Framförallt högt blodtryck, diabetes, en kärlsjuk patient. Så en patient som har haft återkommande subkontinentalblödningar som står på inga blodtryckssänkande medicin och inte varit på en blodtryckkontroll länge sedan, så är det inte fel att man mäter om det. Samt hos de som är yngre
återkommer ifall det kan tyda på något annat som är blodrelaterat, någonting som är talasemi eller någonting som har med anemi att göra, eller i vissa fall kan leukemi uppstå med en del subklinikala blödningar. Så som sagt, i de flesta fall man ska bara penetrera anamnesen lite grann, försöka att få en sammanfattning av hur ofta här den här fenomenet uppstått. Har det kommit en gång per år? Är det bara första gången? Har det kommit i samband med fysisk ansträngning? Det är också något som är viktigt. Ibland ser vi de unga som vikttränar som får det i samband med tunglyft. Och det är ingenting som gör att man kan inte fortsätta med fysisk träning sen efteråt. Men vi ska bara informera patienterna att det är något som kommer att ta tid tills det försvinner, och det kommer att ändra färg till gul och grön, och sen kan det försvinna efteråt. Yep. Och ifall det blir ännu större är det möjligt också, men börjar det att göra ont, då är det tillämpligt för att skicka den här patienten till en ögonläkare. Fall nummer 3. Så det här är en klassisk fall. En kvinna, 33 år gammal, kontaktlinsbärare. 3 dagar tilltagande värk och ljuskänslighet i ett öga. Ni tittar på ögat under spattlampan, eller till och med ibland utan spattlampa, direkt med en oftalmoskop. Och ibland till och med utan oftalmoskop kan man se en liten vit fläck på hornhinnan. Om ni har möjlighet att droppa fluorescein skulle ni ha sett att den här vita fläcken skulle ha tagit färg. Och färdigt betyder det ser gul ut under fluorescein och blå ljus. Och då kan man inte utesluta en keratit. Är det pseudomonas? Är det något annat? Vi vet inte. Och vi bryr inte oss om det heller. På grund av att om ni ser sådana patienter på vårdcentralen ska ni skicka dem direkt till oss. Sen efteråt kommer vi att ta en odling och skicka det till labbet. Och vi brukar börja direkt med en antibiotikbehandling. Det som vi brukar börja med är fortifierat klindamycin och tobramycin-droppar beroende på hur stort den här keratiten är och hur det ser ut. Vi brukar droppa en gång varje vaken timme av varken av de här dropparna i 2 dygn. Sen kommer patienten tillbaka till oss och sen efteråt, beroende på hur patienten här reagerat mot den här behandlingen, kan vi anpassa behandlingen. Ibland får vi odlingen direkt tillbaka. Ibland är det inget växt på odlingen som gör vårt liv lite svårare, men ändå upplever patienten en förbättring, då kan vi börja att successivt trappa ner den här. I vissa fall kan vi börja med Oftaquix, som är levofloxacin istället för clindamycin, som också täcker pseudomonas, i samband med Tobrex istället för tobramycin, som är fortifierat från kliniken. Om den här patienten hamnar hos er, ska ni, om det är under jourtid, liksom om ni är på kväll- och helgmottagning, ska ni ändå alltid ringa till en ögonläkare. Och den bästa rådgivning som vi ska ge den här patienten är att de ska inte använda kontaktlinserna så länge som de står på behandlingen. Däremot, det är alltid den här besked som de får från oss när det är tillämpligt för dem att börja om med att använda kontaktlinserna. Och vad är det som höjer risken för att man får en infektion med kontaktlinserna på? Visst är det att söva med linsen i ögat, eller duscha med linsen i ögat. Särskilt med det med att duscha faktiskt, att den höjer risken för att man kan få en acantamoeba-infektion i ögat, som är väldigt full, väldigt svårbehandlad. Så sammanfattningsvis, inga linser, gå till ögonläkare och bra ögonlinshygien sen därefter. Okej, då har vi ett annat fall här. Så ni träffar en man som är 40 år gammal, har varit förkyld sedan 2 veckor tillbaka med skav, ljuskänslighet och synnedsättning bilateralt. Ni tittar på ögat, ni ser att ögat är lite konjunktivaliserat, men i stort sett är det ingen kraftig konjunktivit som ni har sett sedan tidigare, jämfört med den viral konjunktivit, som en vanlig adenovirus konjunktivit. Ni tittar på hornhinnan och som ni ser här, ni ser liksom välavgränsade små vita prickar. Och vissa av dem tar färg, men de flesta ligger under epiteliumet. Vad är det för något? Jo,
Troligtvis är det en viral keratokonjunktivit. Och det brukar orsakas av en adenovirus, så som den typiska viral konjunktivit också. Det brukar drabba bägge ögonen och det börjar med ett öga i taget. Grejen är med den här att det går inte att bara behandla det med smörjande droppar. I vissa fall behöver vi att lägga till kortisondroppar. Försiktigt förstås. Men det kan ta upp till 3-4 veckor, ibland lite längre för att man blir av med de här subepiteliala inlagringar som kan vara väldigt irriterande och leda till ljuskänslighet och skav och allt det här. Har patienten kontaktlinser ska de inte använda dem under den tiden den här är aktiv. Sen i den här fallet ska jag remittera patienten ändå till en ögonmottagning. En typisk viral konjunktivit när det är enbart konjunktivit och inte keratokonjunktivit som ni ser här, och det betyder att hornhinnan här inte varit påverkad när det är enbart en konjunktivit. Då räcker det med att vi hanterar det fallet på primärvården med smörjande och en liten antibiotikskydd i form av droppar som klorfenicol. Bra. Kvinna, 50 år gammal, jobbar som snickare. Sen i föregår rödnad och skav i det högra ögat. Ni tittar på det. Ni ser den här lilla rösten. Troligtvis är det en främmande kropp. Det är flera saker som vi ska prata om när det gäller en främmande kropp. Först, det som är alldeles viktigt. Hur djup det sitter. När man skrapar mot en främmande kropp, när man vill ta bort en främmande kropp, är det viktigt att vi inte skrapar mot stroma. Vi har epitelumet, Bowman, stroma. För att skilja mellan epitelium och Bowman, det är jättesvårt och det ska ni inte tänka på för mycket. Men när ni börjar att nå stromaslagret, då ska man sluta. Hur vet man att man har nått stroma? Jo, så en enkel teknik är att jämföra denna vävnad som är omkring området där ni behandlar. Så om ni tittar här, om jag börjar att skrapa här mot den främmande kroppen och jag ser att liksom den vävnad som jag skrapar nu mot under den främmande kroppen ser lite annorlunda ut jämfört med epiteliumet, då vet jag att jag har nått en annan lager. Då har jag nått troligtvis stroma. Då ska jag sluta. Till och med om det finns främmande kropp till som har kvar. Jag brukar hålla en främmande kroppsinstrument ungefär 15 grader från liksom när jag försöker komma åt hornhinnan. Och när ni skrapar bort med en främmande kropp, ni ska alltid tänka på att det är ingen så stort arbete som ni ska göra. Det är som flick of the fingers som jag brukar kalla det. Och det är viktigt att vi alltid också kan träna anamnesen lite grann. Har de haft skyddsglasögon på sig? Superviktigt. På grund av att om de inte haft en skyddsglasögon, särskilt om man har jobbat med metallflisor eller något annat, förlåt, med som är vinkelsip och att det är misstänkt att en metallflis har kommit in, då ska man börja tänka på. Utan skyddsglasögon, något som har kommit in kanske med hög hastighet in mot ögat, finns det perforation. Den bästa test som man kan utföra här heter en Seidel-test. Ni är säkert också van med det här testet. När man droppar fluorescein och tittar med blå filter, se om det finns vätska som läcker ut från ögat. Ibland är det inte så tydligt, men har ni någon doubts ska ni remittera patienten till oss. Sen efter borttagning av den här främmande kroppen, om det finns lite kvar som sagt i stroma, då lämnar vi ögat som det är, lägger klorfenicol, salva. Vi brukar köra med 3-4 gånger dagligen i 5 dagar. Men sen om det finns lite kvar ska vi kalla patienten tillbaka till oss igen inom 3-4 dygn för att vi kompletterar den här behandlingen igen. Och den positiva effekten av klorfenicol-salva är att det verkar som också en mjukgörande salva. Det hjälper att bygga om epiteliumet och ibland ögat själv hjälper oss med att knuffa den här lite främmande kroppen, med att knuffa främmande kroppen mer till en ytlig del. Då är det lättare för oss att skrapa bort det. Och en general rule här är att man ska alltid skrapa away from the pupil. Så som säger, man ska aldrig skrapa mot pupillen eller pupillkanten. Och ni ska också informera patienten att det finns en risk för ärrbildning. Trots att ni är jätteförsiktiga, trots att ni inte rör mot liksom stroman. Det är ingen microsurgery här. Det är väldigt svårt att veta exakt i vilken nivå man ligger. Så därför patienten ska vara medveten att det finns en risk för ärrbildning.
Det som ska aldrig göras. Det som ska aldrig göras är att ni ska aldrig ta en pincett och försöka att dra ut främmande kroppen om ni ser en flisa. Varför? Vi går tillbaka till den här frågan med depth. Om främmande kroppen ligger ganska djup och det hade redan gått genom stroman och nått endoteliumet, drar man ut det med en pincett, då kan man skapa ett hål i hornhinnan. Och det kan leda till och med om hålet är lite då, det liksom limmas av sig själv. Då finns det en risk att främre kammarvätska kan gå igenom det lilla hålet och leda till en blöskeratopati. Och det betyder svullnad i hela hornhinnan, som i vissa fall kan patienten bli inte av med och behöver i framtiden en hornhinnantransplantation. Det har hänt förr och det är därför vi pratar om det. Och det är därför vi samarbetar alltihopa. Bra. Vad har vi här? 82 år gammal kvinna. Minnesvikt. På boendet har man noterat ett rött öga och värk. I sådana fall ser vi kanske 3-4 gånger per år. Där det ser väldigt kraftig ut. Det som vi tittar på här är en väldigt full keratit. Det är en avancerad kraftig keratit som är leder till det som kallas för en hypopien, som ni ser här. Att var har samlats in här på nedre delen av främre kammaren. Så det är irisen här, så det är mellan iris och endoteliet, baksidan av hornhinnan. Då har vi varbildning där. Det ser inte bra ut alls eftersom den kan leda till en endoftalmit när hela ögat blir en cysta. Det blir som en cysta. Och det är väldigt synhotande. Man kan förlora ögat inom några dagar. Så just de som är på en boende, trots att de inte klagar värk eller besvär med ögonen, ska man ofta kika bara på ögonen en snabb titt för att se att allt ser fint ut. När det blir så pass avancerat kan visa att de tappar känseln. Så då kan han rulla det i ögonen utan värk. Så det är något som man ska tänka på. Sen är det något som är liknande. Det är inget som ska behandlas i primärvården. Det ska skickas akut till ögonmottagning. Vi ska remittera patienten till oss direkt förstås. Vad har vi här? De flesta av er har redan gissat direkt. Det ser ut som en herpes simplex. Jo, vi kommer att snacka lite grann om det också. Så det fick en man som är 23 år gammal med skav i det vänstra ögat för 4 dagar sedan. Ljuskänsligt. Ni börjar träna näsa lite grann, kanske där man har varit lite stressad. Och den brukar komma precis efter stress, precis som alla liksom manifestationer av herpes. Ni tittar på ögat, det blå ljus och ni ser de här fina tråden. Och ni misstänker då herpes. Ja, det var det som vi ska göra. Det är alltid bra att man testar hornhinnans sensibilitet. Och det är med att vi jämför känslor i det friska ögat jämfört med det påverkade ögat som här. Och det gör man med en bomullspinne. Vi ska ta en steril bomullspinne och nudda lite grann på ytan av hornhinnan. Varför gör man det? Det testar vi för att se hur aktiv det här viruset är. Det är särskilt viktigt vid ett återbesök, så att om ni ser ingen färgupptag som har kvar, eller ni ser bara lite färgupptag som har kvar och ni undrar om det är bara lite sårläkning eller det finns fortfarande aktiviteten för herpes. Så det som ni ska göra är att bara nöta på det friska ögat lite grann på hornhinnan. Ni ska inte liksom perforera ögat. Och sen gör det också i det andra ögat, i det ögat som patienten är sjuk i. Och sen ni ska fråga patienten, känns det liknande? Är det mindre känsel i det andra ögat? Är det ännu värre? Så herpes brukar leda till nedsatt känslighet i det påverkade ögat. Trots att det ser som en dendritik här, i vissa fall kan det se ganska större ut. Om patienten har varit felbehandlad eller patienten har väntat för länge och det har successivt blivit sämre, då kan den dendritika ulcerationen eller dendritika utseendet bli ännu större och det ser ut som ett sår. Och i vissa fall kan man feltolka det som en vanlig liksom sår på hornhinnan. Och behandla patienten enbart med klorfenicol och då såret blir inte bättre. Men när ska man tänka på det? Och det är vad jag menar, att testa med hornhinnans sensibilitet kan hjälpa oss ganska mycket. Vi ska alltid tänka, varför har man fått ett sår? En 23 år gammal man som här
har ingen minne om något trauma, inget som har kommit in i ögat. Varför skulle hon få ett sår? Just det, det kan vara på grund av kanske av extrem torrhet eller något annat. Men det har kommit plötsligt, eller de har haft besvär liksom i 4-5 dagar tillbaka och det har också blivit värre. Ja, det kanske är en sak som man ska testa. Hur behandlar vi dem? Så om det är ytlig, om det inte är soster relaterat, om det är bara simplex. Och i det här fallet brukar det vara simplex typ 1 som ni vet. Så kan vi behandla något topikalt. Vi har en salva som heter Sorok som innehåller ciklovir. Och det behandlar vi dem med den här salva 5 gånger per dag i 10 dagar. Däremot i vissa fall kan vi också behandla de här patienterna med Valtrex och valacyklovir-tabletter 500 mg 1x2 i 10 dagar. Så, vi går vidare. Kvinna, 34 år gammal, har morbus Crohn i botten och en veckas besvär med tilltäckande värk, ljuskänslighet och rödnad i ett öga. Super requested fråga här. Vad är det som man ska misstänka? Okej. Vi vet att hon har Crohn i botten. Hon har haft en veckas besvär med värk, ljuskänslighet. Låt oss säga att hon har inga kontaktlinser, inte fått något trauma i ögat, inte varit förkyld, det är inte kladdig, inte klibbig, det är ingen var som kommer ut från ögat, hon har inga allergier i botten. Och den är det första gången hon upplevde det. Okej. Det som man ska inte göra, man ska inte droppa fluorescein direkt. Varför? Eftersom den kan påverka vår undersökning av främre kammare. Vi vill utesluta att det finns en vad? En inflammation i främre kammare. En erid eller en eridocyklit. Som egentligen vad? Vi ska prata nu om en anterior erid, eller främre erid. Det som drabbar irismusklerna och ciliärkroppen som ligger bakom irisen. Då har vi en inflammatorisk tillstånd som brukar manifestera sig med en proteinljusverk, och det proteinljusverk kommer på grund av kärldilatation som leder till att proteiner läcker ut från kärl in till främre kammare, och inflammatoriska celler som tyder på en krig som är egentligen mellan immunsystemet och irisen och ciliärkroppen. Patienten brukar uppleva ljuskänslighet på grund av att det är svårt för irisen att röra på sig, så att pupillen blir större och mindre. Och i den akut fas brukar man uppleva egentligen, eller brukar vi se när vi mäter ögontrycket, låg ögontryck i första fall. Låg ögontryck. Det är på grund av att den drabbar den ciliärkroppen som producerar främre kammarens vätska, så är det en lägre ögontryck i början. Lämnas patienten obehandlad och är det en kraftig irrit, då kan de utveckla synekierna. Synekierna är när kanten av pupillen och irisen fastar ihop. Då får ni liksom en annorlunda utseende av pupillen. Det är ganska viktigt att vi försöker att lösa av de här synekierna så snart som möjligt. Det gör vi med fenylefrin, cyklogil, tropikamiddroppar, och i vissa fall behöver vi ett läge till atropin-kokain salva. Det gör vi här på kliniken för att försöka att lösa av de här synekierna. Vi har 3 dagar för att kunna göra det. Går det inte efter 3 dagar, då är det permanent. Vad är en nackdel med att ha synekier? Jo, som ni vet, att man tänker på att främre kammare vätska produceras av ciliärkroppen, och ciliärkroppen ligger bakom irisen. När den här främre kammare vätska kommer ut från ciliärkroppen, då måste det sprida sig mellan linsen och irisen. Om vi har synekier, då kan det bli trångt för den här vätskan att sprida sig genom lins- och irisplanen, och då kan ögontrycket bli högre. Då måste vi behandla det också. Men vi brukar lösa allt det här med att ge patienten en pupillvidgande dropp i samband med kortisondroppar. Vi brukar börja med en dropp varje vaken timme i 2 dygn, beroende på hur det ser ut förstås i ögat först. Och sen skriver vi en nedtrappningsschema som är anpassat till patientens behov, och de brukar ha en individuell typ av behov, och det motsvarar hur de svarar på den här behandlingen helt enkelt. Vi brukar se patienten efter en vecka, sen 2 veckor efteråt och så vidare. Det brukar ta upp till 6
till 8 veckor ibland i vissa fall för att bli av med eriten. Det finns flera orsaker till en erit. Framförallt kan det vara bestru, det kan vara kron, det kan vara herpes, det kan vara sarkoidos, det kan vara toxoplasmos. Det finns en hel del sjukdomar som kan leda till olika typer av eriter som kan vara granulomatösa eller icke-granulomatösa. Det vi ser som precipitat på endoteliet som kan se feta ut, stora eller små och dammliknande, vi brukar kalla dem som daggprecipitater. Så det finns en hel del kriterier som vi följer när vi bedömer en erit och innan vi sätter in någon behandling för det. Men det som ni som vår kollegor på primärvården ska kunna vara att om ni misstänker en erit eller om ni ser en ljusfärg som ibland är inte lätt, eller om ni ser celler som är, jag måste erkänna, det är tufft att se de här cellerna ibland, så ska ni remittera patienten till oss inom en till två dygn så snart som möjligt så att vi kan börja direkt med behandlingen, eftersom tiden är ganska viktig, särskilt med att jag tänker på att vi vill undvika de här synekierna kommer. När vi börjar behandla synekierna, om de har redan uppstått, då har vi enbart 3 dagar för att bli av med dem, och det försöker vi att lösa med att ge patienten atropin, kokaindroppar eller salvan, bland annat andra typer av pupillvidgande. Och efter 3 dygn, om vi lyckas inte, då är det en permanent skada på pupillen. Okej. Okay. Så det är en sak till som vi vill tillägga. Det som kan leda till en rätning i främre kammaren kan också vara ett sår. En främmande kropp kan leda till rätning. Alltså en rätning är en tecken på en inflammation. En inflammation kan uppstå också efter en infektion. Så efter ni har sett den här ljusvägen och cellerna, färga också med fluorescein för att se om det finns någonting på främre eller på hornhinnan som kanske skulle ha orsakat det här. Då har vi här ett annat fall. Kvinna, 87 år gammal, skavkänsla och torrflöde bilateral, C1 sedan 1 år. Ja, jag är säker på att ni har sett en hel del av de här fallen. Okej, okay. Ni penetrerar anamnesen. Det är något som patienten har haft ett tag till. Hon beskriver att det är en värre på morgonen, det är svårt för henne att öppna ögonen. Ibland rinner ögonen när hon är utomhus. Det som vi tittar på här på bilden, den här ansamlingen av små ljusa prickar här som ni ser som tar grön färg, de har torrhetsspektrater. Och när vi, om vi zoomar in, är de egentligen som små mikrosår, mikroskador på epiteliet. Det är vad torrhetsspektrater är. Så varför har jag tänkt på torrhetsspektrater? Jo, det är en kronisk besvär som hon har haft. Det kan leda till att synesthesin blir sämre. Det blir som att titta genom ett smutsigt fönster, att det kan bli lite ännu dimmigare, man kan bli ljuskänsligt av det, men det är ingen infektion. Den vanligaste orsaken av det här, särskilt i den här patientens ålder, är blefarit. Tilltäppning eller en infektion eller inflammation av de meibomiska körtlarna som producerar fett och olja som hjälper att smörja ögat i samband med torrvätskeproduktion. Vad gör man åt det? Jo, smörja inte droppar. Bra ögonlökshygienrutiner med att tvätta ögonlöken. Blir det inte bättre, remittera patienten till oss. Så, ska vi sätta någon kortisonbehandling? Nej, inte i början. Behandling med terakotril och polymyxin B ska reserveras alltid till det andra steget. Och vi brukar som ögonläkare sätta in det med tanke på att vi måste följa ögontrycket. Mm. Så vilka smör är det droppar? Jag brukar rekommendera är konserveringsmedelsfri, typ av smörjande droppar, 4 gånger per dag i 1 månad i det ögat som är aktuellt, och sen vid behov. Och det kan vara lite längre än det, om de tycker att de behöver att sätta med de här dropparna kan de göra det. I samband med det viskotears till natten, om det är kraftig torrhetsbesvär, då kan ni remittera patienten till oss. Och om de upplever att torrheten blir ännu värre med användning av kontaktlinser, det ska de inte göra. Så en kontaktlinser om det är jättekraftigt och är det irriterande. Bra. Pojke, 8 år gammal. Söker i april för bilateral rönar och kliar i ögonen. Nu vill jag att vi skiljer mellan den här fallet
Och det är alldeles första fall som vi tittade på här. Det är egentligen så. När det gäller en virus brukar vi se bilateral rödnad, dekonjunktival injicering. Ibland ser vi små subkonjunktivala prickblödningar. Som vid en allergi, som vi ser här, det ser annorlunda ut. Vi ser inga subkonjunktivala blödningar. Och i en allergi är det typiskt att vi ser det som kallas för kemos. Kemos är svullnad i konjunktiva, som ni ser här, som vätska som har samlat sig under konjunktivan och leder till en bubblig typ av utseende. Det brukar drabba bägge ögonen, det brukar vara säsongrelaterat. Det är svårt för oss att veta som ögonläkare vad anledningen till den här typen av allergi, liksom, vad är patienten allergisk mot. Man kan utreda det på vårdcentralen, men egentligen behandlar vi symptommässigt. I vissa fall kan vi invertera övre ögonläget och titta på det. Det som jag vill tillägga, patienter som kommer från Mellanöstern eller de som kommer från värme delen av världen, där har de hög risk att de utvecklar det som kallas för vernal keratokonjunktivit. Vernal keratokonjunktivit, jag kommer att skriva namnet ner. Den är en väldigt kraftig typ av allergi som kan skada ögonen betydligt mycket mer. De har mycket sämre symptomer. Det kan man se direkt med att invertera övre ögonlöket. Där ska man faktiskt försöka att göra det. Där ser man gigantiska papiller. Väldigt, väldigt stora. Jag kommer också att lägga någon bild här för den. I de flesta fall räcker det med att vi behandlar dem med salitendroppar. Gånger 2, lekrolin. Gånger 2 i 1-2 månader. Och sen följer vi upp dem igen om 2 månader. Och om det är vernalis, om det är den med kraftig allergi, då brukar vi sätta in kortisondroppar i samband med det. Men inte i början. Man som 85 år gammal, svår värk och sinnesättning vänster öga för 6 timmar sedan, illamående, kom till er. Vad ska vi göra? Vi tittar på ögat, vi ser att ögat är jätteinjicerat, siljeninjicerat framförallt, och det kan vara blandinjicerat. Vi ser, nu är bilden inte så tidigt och klart här, men vi kan se att hon hinner är lite suddig. Det är svårt att se detaljer av iris ibland, och hon hinner är svullen. Vi lyser på pupillen, vi ser att pupillen är medelstor, det är inte jättestor och det är inte miotic heller, så det är inte väldigt litet heller. Patienten har kräkt, illamående, väldigt ljuskänslighet. Då kan man inte utesluta en akut glaukom. Och i det här fallet ska vi ändå ringa till ögonjouren. Och det är inte fel att vi ifrågar patienten eller de anhöriga som är med. Ibland kan patienten inte riktigt svara, medverka på grund av smärtan. Som blir inte bättre med Alvedon förresten än något annat. Om de har någon historia av glaukom, är de tablettbehandlade, är de droppbehandlade eller något annat. Har de fått något trauma, har de varit nyligen opererat och så vidare. Vi brukar behandla de här patienterna med diamox-tabletter och i samband med en kombination av ögontryckssänkande droppar, och vi följer dem noggrant. Ja. Det är viktigt här att man reagerar ganska fort. Man kan tappa synen ganska fort med glaukom inom några timmar. Om trycket är jättehögt, som det är därför det anses som en synhotande fall. Samt kan trycket i det andra ögat bli högre också. Så man ska mäta det i det andra ögat. Och det är därför ni ska kontakta ögonjour helt enkelt. Vad har vi här? Så ni träffar en 68 år gammal patient med en 3-års förändring av salt på höger öga. Och bara liksom för undersöknings skull, tittar också på det andra ögat, och där ser ni också en lite begynnande typ av förändring som ser ganska liknande ut. Ni droppar fluorescein, det finns ingen färgupptag. Jo, vad är det för något? Det är pterygium. Pterygium är en typ av hinna som växer. Det börjar från konjunktivan upp mot hornhinnan. Det brukar vara nasalt. Det brukar se ut som vingar bilateralt. Och det är oftast bilateralt. Drivs oftast av UV-strålning. Så att vara utomhusarbetare, utomhus. Byggarbetare brukar vara en av de som får det oftast.
eller de som jobbar utomhus förstås. Sen har vi kroniskt stora ögon som kan också driva de här. De är benigna. Vi brukar operera bort dem om vi ser aktivitet. Det betyder att om patienten märker att de börjar att växa och om de växer mer än 1 mm från limbuskanten, från kanten av hornhinnan här inåt. Operationen brukar innehålla en transplantation av konjunktivan, så vi brukar ta bort det och transplantera en frisk vävnad från konjunktivan här, eller ner till den här sidan. Grejen är med pterygium att särskilt om det växer så pass mycket mot hornhinnan, det är inte så bra för oss med tanke på att när vi tar bort den här pterygiumet kan det leda till lite förtunning av hornhinnan. Det är därför vi kan inte upprepa den operationen många gånger. De flesta patienter brukar uppleva det igen efter några år, ibland månader. Och som sagt, en reoperation är möjlig, men allt beror på liksom hur tunn hornhinnan är, tjockleken på hornhinnan. Det kan bli infekterat och tarrfärg och inflammerat och det ska behandlas med antibiotikdroppar och det ska remitteras till oss för vidare handledning om vi behöver att ge patienten kortisondroppar för det. Här har vi en 52 år gammal kvinna med RA i botten. Söker till er på grund av rullnad och ömhet lateralt. Och hon har haft det i en vecka sedan. Hon har tidigare haft liknande episoder. Och det är ingen smärta som vaknar upp henne mitt på natten. Det är en väldigt viktig detalj som ibland gör en skillnad för vår kliniska misstanke när det gäller en sklerit. En sklerit brukar vakna upp patienten mitt på natten. Det måste inte, men det brukar göra det. Det är väldigt mycket värk som blir knappt bättre med någon Alvedon. I det här fallet, den rullnad och ömheten är motlig till lindrig. Det brukar bli bättre av sig själv och det kallas för en episklerit. Men hur vet man skillnaden? Det är som vi gör här på kliniken, att vi tar en djup anamnes. Vi försöker att fråga om den här typen av smärtan. Så här det sprider sig bakom ögat? Ligger det sen, liksom på kanten? Är det bara ömhet? Är det riktig värk? Är man ljuskänslig eller inte? Har man några underliggande sjukdomar, som i det här fallet RA, reumatoid artrit, och vi droppar lite fenylefrindroppar för att se om det finns ihopdragning av de här blodkärlen. Som fenylefrin 2,5% gör att de episklerala kärl dras ihop och om det finns sklerit då ser vi att de underliggande kärlen fortfarande är röda. Ibland kan man ta en bomullspinne och en sterilbomullspinne och bara rör på konjunktiven efter man droppar lite bedövning för att se om de episklerala kärl som är röda som rör på sig eller det finns injicering till och med på de djupare lagren och då är det en sklerit. En sklerit är synhotande och det är därför om du misstänker att liksom beroende på patientens berättelse om de har mycket värk, inte blivit bättre, de har till och med testat lite Ipren, skicka patienten till oss. Annars när episklerit är behandlat med smörjdroppar och ibland blir det bättre av sig själv, ibland blir det inte och då behöver vi tillägga lite kortisondroppar och i samband med det Ipren 400 mg gånger 2 eller gånger 3 beroende på hur kraftigt det är. Och en episklerit brukar inte komma med synnedsättning och inga celler och inga ljusväg. Okej, då träffar ni en ung patient, 25 år gammal, har två förändringar i ögonlökskanten, sen 3 veckor rödnad och det är ömmande. Vad ser vi här? Vad tycker ni? Ni som har tänkt på en kalasion eller hordeolum, ni har rätt i det. Så en kalasium är en icke-granulatös typ av inflammation som är inte infekterat. Det behandlar vi inte egentligen. Ni kan testa själv och ge patienten liksom terakotil eller blefaritbehandling. Det brukar inte bli mycket bättre. Man kan försöka att massera det. Det kan lindra lite patientens besvär.
men det brukar försvinna av sig själv inom 6 månader. Utseendet av DDT är så snäll ut och du kan förstå liksom, socialt mässigt att patienten vill bli av med det. Vi brukar operera bort det efter 6 månader om det inte försvunnit eller blivit betydligt mindre i storlek. Ögonoxygen är alldeles viktig. Här har vi en till täpp med bomullsköta som blivit infekterad. Som ni ser här, eller ibland kan vi ha en hårskötel som är infekterad. Behandling, det brukar räcka med fesitalmic. Går det inte kan man tillägga lite terakotryl polymixin B, salva som ska smörjas på nedre ögonlökskanten. Men då måste vi följa upp patienten med tanke på att det är en holokortison. De brukar bli bättre inom 1 till 2 veckor max. Okej, var är vi här? 73 år gammal kvinna, smärta i vänster ansiktet salva sedan 3 dagar tillbaka. Idag tillkomst av blåsor och ett rött öga. Ja, ni visste rätt. Det ser ut som beltrus, varicella zoster. Men det som jag vill att ni tittar på här. Den här nästippen påverkan, det kallas för Hutchinson's sign. Hutchinson's sign betyder helt enkelt att en ögonpåverkan är nästan imminent. Därför ser ni den här förändringen på nästippen. Ska patienten också remitteras till ögonmottagning för en kontroll av ögat. Och ibland har man nästan känsel i hornhinnan när herpes är bakomliggande. Och sen att ögat är rött trots att patienten inte har jättemycket besvär ska vi ändå titta på patienten. Behandling är förstås valacyklovir 500 mg, 2 tabletter gånger 3 i 10 dagar. Om vi ser att ögat är påverkat då läggs ingen acyklovir-salva till på ögat själv utan det räcker med den Valtrex-tablettbehandling som patienten står på. Det som vi lägger till är bara klonfenicol, salva eller droppar beroende på hur det ser ut. Trots att vi ser dendritiska förändringar. Och det är egentligen bara för att skydda patienten mot superinfektioner. Ja. Sista fall. Ganska viktig här. 38 år gammal kvinna. Synnedsättning, värk vid ögonrörelse, nedsatt färgseende i det högra ögat sedan 4 dagar tillbaka. Ung patient, blek öga, ljuskänslighet, sämre syn. Smärta vid ögonrörelse, sämre färgseende, kan ej utesluta opticus nevrit. That's it. Patienten ska läggas till ögonakuten för utredning. Och det är bara bra att man kommer ihåg det här, de här symptomerna. Till och med sådana patienter kan ha torra ögon också. Men när ögat är blek, när patienten är så som ljuskänslig och just det här värk vid ögonrörelse och nedsatt färgseende. Den kommer inte på grund av torra ögon. Och det brukar vara liksom betydligt mycket värk. Så den här patienten ska utredas snabbt. Mm. Och jag vill säga, det är inte fel. Det är inte fel alls. Om den här patienten remitteras till medicinsk akuten istället för ögonakuten. Så jag tycker det är ännu bättre för att utesluta opticus nevrit som kan vara synhotande ganska snabbt. Så jag tycker det. Medicinsk akuten, sen kan du remittera patienten också till ögon för en snabb undersökning. Och med det ska jag säga tack så mycket. Förhoppningsvis har det inte varit en för lång typ av föreläsning. Det är som en roundup av de vanliga ögonsjukdomar som vi brukar se. Om ni har några frågor kan ni absolut fråga mig genom att skicka en mail till mig. Jag ska lämna en mail här. Det är mitt arbetsmail. Om det är något som ni funderar på. Och sådana fall är inte alltid lätt att skilja bort. Det är inte lätt för oss heller. Jag har varit 4 år nu på min SD. Och det fanns inte ens en dag att vi inte ser något som är nytt. Det är något som är lärorikt. Och det är alltid glad att se att vi har någon primärvårdläkare som har bredvid oss här på ögonmottagningen som rända sig, så vi är alltid jätteglad att ha er här. Jag vill tacka Nasila ganska mycket för den inbjudan och jag önskar en trevlig dag. Lycka till! Hej!